En arbetsdag för mig, det börjar med en rejäl kopp kaffe. Jag tar in nyhetsflödet, stryker en skjorta, funderar över dagen. Mitt dagliga arbete som Europaparlamentariker, det handlar om att jobba för företagande och handel. Jo, med mer handel, då ökar resurserna till vårt välstånd. Det blir mer resurser till skolan, till vården, till fler poliser, till allt. Vi i teamet jobbar med frågor runt företagande, artificiell intelligens, handel, regelförenklingar, kanske framförallt regelförenklingar. Hur vi får människor att vilja starta och driva företag och hur vi gör det så enkelt som möjligt för dem. Jag har själv varit entreprenör, startat och drivit flera företag. Och det är den erfarenheten jag tar med mig in i politiken. Företagarens blick på politiken helt enkelt. Det är det jag gör. Ja, det blir sena kvällar ibland, men det klarar man när uppdraget är roligt.